runt kring en midsommarstång. Jag tänkte vi jobbar på en gång, så har vi det gjort. Och då vet ni, på måndagen då tvättar vi kläderna. Och här är det tvättbräda och tvätta för hand som gäller. Tisdagen sköljer vi nere vid bäcken. Förra påsken klappar vi ut allt vatten med klappträn. Torsdagen hänger vi högt, sätt fast med klänyper. Fredag manglar vi den torra fina tvätten, och det kan man göra två och två. Eller en och en med vippmangel. Lördagen är det knäskura golv. På söndag går vi till kyrkan och vänder och går hemåt. We are going to do our laundry. We walk around the Maypole. And Monday we wash our clothes. Tuesday we rinse. Wednesday we get to water out by clap our hands together. Thursday we hang our clothes to dry. Faster. Friday we mangle. Saturday we get down on our knees and scrub the floor. And Sunday we walk to church and then turn around and walk back home again. Do you remember? We start with Monday. Så går vi runt och det tar vi åt vänster, blir jättebra. Så går vi runt kring en midsommarstång, midsommarstång, midsommarstång. Så går vi runt kring en midsommarstång, ridit på måndagsmorgon. Vad nu då? Tvätta kläder. Så gör vi när vi tvättar morgon.